Den här smakar som IKEA kanelbullar. Jag smakar dem. Stängt i en vecka för hela skolan. Oopsie. Kolla vad fint vi ser bergen. Och det är snö på topparna. Oh my god. Det är bra. Åh, fan vad biffig är. Åh, fan vad stinkig är. Kolla vilken tjock kräp jag gjorde. Vet ni vad som är svårt? Verbböjningar på italienska. Och det är så svårt att lista ut vilka verb, eller vad skillnaden är på har och hade och liksom, typ jag stängde eller jag har stängt.
Jag kan inte lista ut vilket verb som vilket, för att jag försöker översätta Google Translate, men de säger inte. Så att du säger, okej, jag vill inte säga, ja, men... That is one difficulty with learning a new language. En kul utveckling med karantän är att jag är trött hela tiden, men inte kan sova. Oh. Perfect combination. Uppdatering på bergen. Kolla. Alltså, what the fuck? Det är lite disigare idag. Inte disigt, men inte riktigt lika klart idag. Så man kan inte se lika mycket som man brukar, men... Oh my god. Gud vad fint. Jag ser ut som ett troll. Jag drömde i natt att det snöade jättemycket här. Och jag blev så glad att jag började gråta i min dröm. Över snön. Jag känner att jag saknar Stockholm. Och är taggad på att åka hem till jul. I min tolkning av den drömmen. Hello. Vi gick till centret som vi var tvungna att gå till för att skaffa en läkare. De sa, absolut ni måste gå hit, men det kostar 300 euro för att ni måste få en försäkring för att kunna få en läkare typ. Jag har inte 300 euro som jag kan spendera på det. Så vi sa, nej tack. Och sen sa ni kan också gå och testa er privat. Det kostar typ 75 euro. Vi gick dit, då var inte tvungen att ringa och boka tid. Erikas klasskamrat ringde nu för en liten stund sedan. Och de sa att de inte kommer ta emot oss för att vårt skäl till att testa oss inte är tillräckligt viktigt. Typ, eller ja, någonting. De tar inte emot sådana fall. Och jag ringde precis vår lärare och han sa, shit, jag måste kolla och ringa runt lite, men... Senast jag hörde från typ så här, den högsta mannen var att vi måste ha test för att komma tillbaka. Så att just nu är vi bara på obestämd tid inte välkomna på skolan. Alltså jag... mår skit. Alltså. Jag typiskt. Och jag vill bara ut ur den här tjejen. Alltså vi får lämna lägenheten. Men vad fuck ska vi göra utanför? Inte ett jävla skit i vad vi kan göra utanför. Life is great. I love when there is a pandemic going on. Helt ärligt. Alltså så här, ifall det här inte löser sig. Alltså jag kommer åka hem. Jag tänker inte sitta fast här i månader utan någonting. Alltså, och jag har inte ens en ombokningsbar biljett hem. Alltså jag gråter. Ja, i alla fall. Så, det är läget just nu. En sak som har blivit väldigt tydlig för mig sedan jag flyttade till Italien är att jag inte vet hur man gör ris.
Han ser ut som en skrynskla typ. Still tastes good though, so I mean whatever. Watch my favorite YouTuber. Här har ni min air day routine. Dricker enorma mängder te och snacksar loss. Good morning. Jag har mackor där i. Vi har begränsat internet hemma. Så vi har kommit på lifehack att gå till kaféet som ligger bredvid oss och köpa en kopp te för vadå, 1 euro, 2 euro. Och ladda ner massa filmer och serier. Clever! Jag har äntligen fått testa oss. I en kyrka. Wee! Här är en panna. Den där är andra sidan. Snart är det vår tur. Det är bara 5 minuter kvar. Testade för covid. Absolut obehagligaste jag gjort i hela mitt liv. Och vi måste vänta en vecka innan vi får provresultaten. So these bitches aren't going to school anytime soon. Eftersom att det här redan är en någorlunda deppig vlogg, känner jag åtminstone. Eller, inte deppig som i, utan bara såhär, inte så positiv. Så kommer det mer nyheter. Att det har nu införts ett utegångsförbud i regionen som vi bor i. Piedmont. Något sånt där. Mellan 11 på kvällen och 5 på morgonen, så det är inte så farligt. Men, något utegångsförbud. Den här regionen är den andra, vet du, den regionen med andra liksom högst smittantal i Italien. Det här är mitt värsta ljud. Spyr på det. Fruktansvärt. Känner mig... Jag hade ett långt samtal med min mamma som sa, chilla lite, men när jag berättade om Salto-möjligheter. Alltså, jag tänker ju att det bara är SGT, liksom, klicken, som tittar på mina vlogs. Vilket är med största sannolikhet också bara är. Men ifall att det skulle vara någon annan som råkar kika och sen kollar 18 minuter till. Så fick jag mejl från Salto. Det var det. Ungefär. Men jag känner mig så liksom fylld av nya möjligheter och typ så här. Allting känns positivt helt plötsligt. Också så här, även fast det skulle sluta med att jag bara stanna på flick resten av året. Så känns det som att det här har gett mig en tillräckligt mycket boost att jag kanske klara det också. Det är liksom känns det just nu som vet mig. Men... Så det är positivt. Nu är det långsamt. Men det vet ni redan. Det här vattnet har stått här i några veckor.
pratade också, när jag pratade med min mamma, två grejer. Min lillebror blev tagen av polisen, lol. Hon och jag skrattade väldigt mycket. Vi pratade om det här. Min yngsta lillebror, Noah, har också skrattat väldigt mycket åt det här. Han tycker att det är det roligaste som hänt på länge. För att han rökt i gräs. Alltså, han som blev tagen av polisen. Lol. Och nummer två. Så sa min mamma. För att... hade lite kärlek därifrån i alla fall. Ja, alltså just nu så står jag mest bara om. Oh, look at them. Oh, look at them chickens. Jag vill gå på Go Local. Crazy Bananas. Insahead. Ja, bara hemma. Det var inte knäppt i min byxa. Inte så smickrande ljus här inne. Man ser ut som ett lik. Ett cute lik då. Det var inte så farligt. Synd att jag precis borstade tänderna. Det hade varit en treat. Like no other. Det är en liten bit brown just nu. Och jag trodde verkligen att mina öron skulle sluta se ut så mycket när jag gjorde det. Jag tog bort hörlurarna. Men, but no. This is my night routine. Getting ready for bed. Yeah, I am trying to do more, but I'm really not doing. Idag är sista dagen utan de nya restriktionerna, så vi går på museum. Snabb förklaring. Allt som inte är nödvändigt för ekonomin stänger nu i samband med utegångsförbudet. Vi är de enda som är här inne. Ciao kompisar, see you in my next vlog. Och om skolan stänger ner, see you in Sweden.